Connor som spelar inte mycket i andra. Nej, det är klart att man får man spela tillbaka där man hade kunnat jobba. Nej, nej, men det var bara att vi försökte olika varianter och hoppades ju liksom att vi skulle hitta någon uppställning. Och det är mycket möjligt att det blir för mycket byten och stressigt. Det är svårt att svara på så här direkt efteråt. Men att det var ingen annan anledning än att vi ville ha in lite mera... Ja, liksom, vad ska jag säga, fart i det. Vad tror du om chansen att avancera till mellanrundan nu? Oh, ja, det är så långt har jag inte kommit. Nu får jag... Jag tror att du har lite koll, Staffan. Du har varit ute på att räkna på det där. Vill man att Tyskland ska slå Slovenien så att ni blir klara? Eller vill man att Slovenien ska slå... Eller, så, ja, eller tvärtom? För då har ni chans att gå vidare med 4 poäng. Ja, om ni slår Spanien. Jag har faktiskt inte tänkt på det så. Nej, men ni har tänkt på det här och nu. Ja, men det... Men vad vill man vara klara eller vill man ha... Ja, det är klart man vill vara klar, men jag tar ju hellre 4 poäng. Ja, en hel gardering.